Och visst gjorde det det. Han var ju kompositör. En dag fick han emellertid en försändelse som han tyckte såg lite underlig ut. Ja, själva texten på var så snäll på någon vis. Och, men han tänkte, det är väl avslag i vanlig ordning. Och så hittade han sin kassett och där stod något helt annat än vad det brukade stå. Nu hade det vänt. Han ringde med en gång till sin älskade manager för att delge honom den goda nyheten. Hej, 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 det är jag, det är jag. Du! Chicken Records är intresserade. Jo! Jag ska få spela in en riktig studio nu på måndag redan. Tisdag, ja. Gör den där låten. Ja, den vet. Vadå att höra jag sjunger, vad jävla. Och du som är min man. Ja, ja. Ja, det ordnar sig nog med det, du. Och visst gjorde det det. Han var ju kompositör. En sån här studio skulle han få spela in i. En riktig studio med ett riktigt mixerbord. Ett jättestort fint och fina bandspelare som man kunde spela in på. Det fanns riktiga instrument också. Och en hel radda härliga gitarrer som skulle ge hans låt riktig rättvisa. Och vem var det han skulle spela in hos? Jo, hos Eddie Medusa såklart. Han var väl den enda som var tosig nog att ställa upp. Men så kom dagen när han gick in i studion. Och det första som hände var att han fick ett telefonsamtal från sin manager. Tjena, Kalle Bandare. Hej. Ja. Nej, det är bra, vi ska precis. Vi har lagt bakgrunden, vi ska lägga sången nu. Japp. Nej, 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 det ordnar sig, vet du. Jag gick till hon Blomqvist. Annika Blomqvist. Ja. Nej, jag kom ju på det att jag höll på sådär, va? Det var någonting som jag hade sin barndomen, tror jag. Mm. Jag höll alltid på så. Jag fattar inte vad du menar när du. Nej. Det var så här. Jag älskar dig. Du älskar mig tillsammans. Och ja, bra, va? Ja, kul du tycker det. Ja, jätte. Ja, jag diggar det också, det vet du. Ja, puss för helvete, vi kör. Puss på dig. Hej då, hej. Ja, fan. Ja, då kör vi grabbar. Ja, så var den stora stunden inne när hans låt skulle komma på skiva. Han slängde en blick in i kontrollrummet och gav tecken till studiomannen där inne. Nu skulle hans drömmar fullbordas. Jag älskar dig. Du älskar mig tillsammans. Vill vi älska varandra. Tyvärr i hans lyckligaste stund ramlade han ihop och dog i en hjärtinfarkt. Men det sista han sa var det här. Det ordnar sig alltid med det. Och visst gjorde det. Han var ju kompositör.